vågar man ju gasa på lite. Nu är det Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto es bandidándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Rakt privat. Okej, så i den här bilen så är det alltså han som sitter här bak som kommer att styra bilen, men han har ögonbindel på sig. Så man kommer, han kommer inte kunna se någonting. Så han killen i framsätet här måste gasa och säga hur han ska köra helt enkelt. Yes. Då kör vi lite. Då kör vi framåt. Och då kan du svänga lite vänster och lite till. Vänster, vänster. Rätt upp. Vänster. Höger. Gå fram. Höger. Vänster. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito. Det är du som startar kanske? Ingen power. Det är du som startar. Det är mitt fel. Okej, så nu sitter vi i tvillingbilen. Och det är alltså en bil, eller två bilar som är ihopsvetsade. Så att han som sitter bak nu kommer alltså få styra. Och det kommer du som sitter fram också ju. Så att ni styr, ja. Han styr bakhjulen. Han styr framhjulen. Jävlar vad fort ni kör! Hur grymt det var nu? Stanna! Du kutar! Och nu måste de alltså byta platser, för nu har de klarat första rundan, så vi ska byta platser. Så här kommer nästa man som backar. Är du med? Ja, jag är med. Varsågoda. Ja. Den klarar sig. Gött. Snyggt! Åh! Fan, kom på tornas ut! Så att vi ska para ihop oss en långsam och en snabb. Så att den snabbare kan... Det finns ingen bra... Jo, där. Men det är läskigt när någon ska åka med så här också. För då, tänk om jag skadar dig nu. Men det är väl bara att köra efter din förmåga. Herregud. Det är ju dessutom bur i bilen, man har hjälm och bälte. Jag tror inte det är någonting att göra. Bälte skulle man ha. Ja, det kan vara en bra idé. Okej, nu kör jag. Är du beredd? Ja.
Bra där. Rally Kalle. Oh.